Ja, då ska ni vara välkomna tillbaka till det tredje avsnittet av... Det är nästan satt i arbetsnamnet nu, gamla rövarhistorier och nonsens, Olle. Det, ja, vi tänkte att vi skulle prata om Puff Open idag. Det gick ju några år på Åland, Olle. Du var ju med mest där. Jag var där ett par år, men var du med alla åren? Jag var med alla åren faktiskt, men det var väl lite på ett bananskal jag kom in, kan jag säga. Men vi kanske ska börja historien, Magnus, med att jag redan i början på 2000-talet blev inkallad till SVBF i Stockholm för ett möte med Björn Mosseide, som var promotor för den här enormt fina världscuptävlingen i Stavanger. Och då var tanken att vi skulle lansera en World Tour-tävling i Stockholm. Och vi hade ett långt möte, en hel dag vi satt och Björn presenterade hur de hade jobbat i Stavanger och så vidare. Och idén var ganska så tydlig att ja, varför inte lägga vid Gröna Lund, Djurgården, man kan ta Djurgårdsfärn. Och ett förslag var framför riksdagshuset. Det vill säga, den gröna parken som är framför riksdagshuset, nästan ta över riksdagsbron där. Och liksom verkligen lägga det i smeten, och det var ju helt vansinniga förslag kanske. Men det slutade med att när resan gick vidare sen så kom det till ett avtal med att ja, vi kan inte ordna det här tillsammans med Finland kanske. Och där tror jag resan började mot en World Tour-tävling som sen yttrade sig i Puff Open i Mariehamn. Jag var inte inkallad som speaker på något sätt. Men jag tror att det kanske var 3-4 dagar innan turneringen, eller i början på turneringen, alldeles i början på turneringen. Då visade sig att Simon Dahl då, som hade fått det tillförordnande general managerskapet över, alltså tävlingsledarskapet över det här. Och det gjorde han ju eminent naturligtvis. Han hade fått en radiojournalist från Åland som speaker mer eller mindre av arrangören. Och han var ju inte insatt i beachvolleyboll speciellt mycket. Så jag tror Simon redan efter första dagen måste kolla upp detta, att vi kan få en speaker som kanske har kompetens. Så han ringde in mig på mycket snabbt. Kan du komma över, Olle? Så att det gick fort, men det var ju jättekul att komma över naturligtvis. Jag tror att jag kom över dag 3. Och plötsligt så befann man sig bland alla världsstjärnor. För alla världsstjärnor på den tiden, både bland damen och herrarna, var på Åland. Och det var ju fantastiskt naturligtvis att se detta. En av de första diskussionerna var ju på vilket språk skulle man prata, så att säga. Och jag kunde ju inte finska, det var ju liksom uteslutet. Lite av en brist, va? Och jag hade ju ingen kontakt med diskjocken. Vi hade ju liksom, jag hade inte den... kontakten alls egentligen, så att musik och jag fick ju liksom jämka oss ihop, och han satt ju inte där jag var och så vidare, så att säga. Så att det blev ju ganska mycket som skulle jämkas med musik och med mitt tal, så att säga. Men det tydliga var ju att nej, men det får bli hälften engelska och hälften svenska. Så att ofta så kommenterar jag samma sak både på svenska och engelska efter varandra. Ja, men det känns ju ganska rimligt eftersom det ju är i första hand för publikens skull som vi gör det här egentligen. Ja, absolut. Spelarna begriper ju i princip vad de ska göra ändå, och de brukar oftast inte lyssna, har jag fått intryck av. Eller så är det bara mig de inte lyssnar på. Ja, det är bara dig. Ja, så är det bara, Magnus. De lyssnar inte på dig. Nej, det är som vanligt. Nej, jag har ju också goda minnen från just 2007. Det var ju mitt första år. Volleykanalen var ju ganska... nystartad då. Vi hade ju dragit igång något drygt år tidigare och mer eller mindre precis kommit på att ja, men det här med beachvolleyboll måste vi bevaka också. Så att jag hade varit runt på svenska beachtouren den sommaren och gjort inslag utifrån de givna förutsättningarna som fanns då 2007, med att det funkade inte att livestreama och sådär. Så att jag åkte runt med en kamera och lite mikrofoner och sånt där och filmade och gjorde intervjuer. Och
Sen visade det sig att det skulle bli den här turneringen då på Åland. Och Kalle Jonsson på kansliet, Volleybollförbundets kansli, hörde jag av sig till mig. Och tyckte, fan Magnus, du måste ju komma till Åland. Det är klart, Volleykanalen ska vara representerad när svenska eliten möter världseliten. Så att, han fixade ju så att jag hade någonstans att bo. Vi hamnade i någon sorts liten stugby. Jag tror det var, kan det ha varit 1 eller 2 kilometers promenad ifrån arenan. Och sådär. Och så fick jag ett eget skrivbord i pressrummet och drog upp alla mina grejer på bordet där. Jag hade med roll-ups och grejer för att liksom synas så mycket som möjligt och få ut Volleykanalens logga och sånt där. Och det var ju en fantastisk upplevelse, om inte annat så för att få möjligheten både att se världseliten naturligtvis, men också att få utmaningen att göra intervjuer. Jag tror att jag gjorde själv intervjuer på svenska naturligtvis. Delvis lite grann norska också. Engelska förstås med en del och en del på tyska. Min skoltyska var ju lite sådär, va? Så att det blev ju aldrig några följdfrågor. Men jag gjorde intervjuer på tyska och de tysktalande spelarna verkade i alla fall förstå vad jag sa. Så att det kom någon form av svar där som jag hade hyfsat koll på vad det var de sa. Och sen visade det sig att det fanns en motsvarighet till mig i Finland. En kille som heter Tony Flink som fortfarande är aktiv också på ungefär samma sätt. Och som var där och som jag bondade ganska mycket med. Han gjorde intervjuer med de finska spelarna på finska åt mig. Jag hade ingen aning om vad han sa eller vad de frågade och sådär. Men han gjorde intervjuer, jag filmade och så la jag ut det på Volleykanalen sen. Och vi döpte till och med om Volleykanalen till både The Volley Channel och Lentopall och Anna, va? För att det skulle liksom matcha alla möjliga målgrupper och la upp flaggor inför liksom, länkarna till intervjuerna så att de skulle veta vilka språk de var gjorda på och så vidare. Så att det, ja, det är snyggt. Det är jättebra jobbat om ni gjorde det. Det var proffsigt redan då. Det var ju ett bra ställe. Vi låg ju precis i centrum vid det stora hotellet ner mot hamnen i Mariehamn. Och jag tänkte ju att när jag kom dit och såg arenan, den låg ju precis som en hästsko mot själva långsidan på hotellet. Så att många rum hade ju utsikt över arenan. Och precis nedanför hotellet efter, där stod ju vi, sekretariatet och så vidare, ner på marknivå kan man säga. Med tekniken och sekretariat, och jag stod på en lastpall, kommer jag ihåg, eller 2 lastpallar. Så jag kom upp kanske 30 centimeter ovanför banan så att säga. Så det var ju ganska så spartanskt. Och nedanför var det en gång då där spelarna kunde gå till respektive sidor och så innan match, under match och efter match. Men läktaren var ju, tyckte man, imponerande för att den var ju uppbyggd ordentligt. Själva första raden var ju kanske, vad kan du tro Magnus, 2,5 meter upp en sån där. Och sen så byggdes ju läktaren uppåt i den här stora hästskon. Mm. Och VIP-läktaren var ju sammanknuten med restaurangen. Så man gick ju från restaurangen rakt ut på VIP-läktaren. Och det var ju som en bro över till huvudläktaren sen. Så att det var ju en imponerande arena. Det var ju den finaste arena man hade kommit till som speaker på det sättet. Och vi hade väl kapacitet att 2500 åskådare när vi fyllde upp den här. Och det gjorde vi ju ganska mot slutet ju, av finalerna. Så att det var ju jättespännande och jättekul naturligtvis att det var så fin arena. Ja, det blev ju fantastiska tv-bilder också. Det var väl, var det Eurosport som sände, va? Ja. De skickade upp någon helikopter och liksom hovrade runt arenan där och fick översiktsbilder och grejer. Det såg ju helt magiskt ut. När vi sen gick in i 2010, då flyttades arenan från hotellet direkt över gatan och egentligen bara kanske 50 meter flytt. Men då låg det ju nedanför kongresssalen och kongresshallen. Och då har det ju en stor, jättestor veranda ut över mot arenan. Och sen kom den här läktaren då så att säga. Så att det blev ju nästan ännu mer pompöst när man hade den här VIP-verandan där man kunde gå ut. Och det var ju mycket stolar och bord och där ute. Och där kom jag ihåg, jag blev placerad
tillsammans med, då hade vi kommit så långt så att jag fick en destinerad diskjockey. Och då blev det ju Jonas Liberg, och Jonas och jag har ju jobbat ihop i flera, vid flera evenemang. Och han är ju jätteduktig som DJ och har många idéer och så vidare. Så att det var ju ett flyt, tycker jag, när han och jag kunde stå där uppe under ett sånt här partytält med både musik, speakerskap. Vi kom upp så vi såg arenan på ett helt annat sätt. Och därifrån kunde vi också, tycker jag, domtera publiken. Vi blev ju mer officiella där uppifrån. Det fanns bara ett problem, Magnus. Det uppdagade jag, eller vi först, vid prisutdelning. För att FAB tyckte att prisutdelning och prispodiet med den här backdropen och alla sponsorer och så vidare skulle vara uppe på läktaren. Och det var i det bortersta hörnet från där vi stod, så att säga, med spikerbåset och så vidare. Men det innebar ju också att när vi hade prisutdelning första gången där, så visade sig att det kom så mycket folk upp och skulle stå nära. Så att när jag gick fram i samband med presentationen, då blev det drop out i micken, därför de täckte helt enkelt min överföring till förstärkaren vid mikrofonbordet då. Så det blev massa drop outs. När jag skulle prata så försvann bara ljudet i kickar. Och det slutade med att jag fick klättra upp på två bord så att jag stod ovanför publiken lite grann, så att jag kunde få fritt, så att säga, med ljudet tillbaka till speakerbåset. För att kunna komma ut rent, så att säga, med ljudet. Och det var väl ingen som hade tänkt på det, så att säga, utifrån det. Men det funkar ju jättebra naturligtvis till slut i alla fall. Man fick ju lära sig det att man kan inte gå in och ställa sig med en trådlös mikrofon i folkmängd och tro att man får igenom ljudet. Och det vet ju du allting om naturligtvis. Ja, jo. Vi har väl haft samma problem under Svenska Beach-touren med den utrustning som har funnits med där också. Att det gällde att inte gå längre bort än 30 meter för att det skulle funka eller något sånt där. Men det är så här, det är alltid MacGyver-lösningar på allting. Liksom. Då får man vrida på saker och rikta om antenner och någon får stå och hålla upp någonting på något sätt för att det ska bli bättre och så där. Första året så hade vi ju både herrar och damer, och då de regerande världsmästarna Juliana och Larissa vann ju på damsidan. De var ju oåtkomliga, de pratade man ju inte med, de försvann ju från arenan, kom till matchen och försvann från arenan, så de såg man ju inte. Men flera av de här andra stjärnorna fick man ju på något sätt lite kontakt med. Bland annat, de var ju där i flera år, våra trefald olympiska mästare, Mr. May Trainer och Kerry Watch. Och de var ju mycket mer personliga. Och jag kommer ihåg en morgon när de skulle spela första matchen och vi, Jonas och jag, stod där ute på altanen. Då kom de upp och började värma lite. Och, is it okay we warm up here? Absolut, tyckte jag. Det var jättekul. Välkomna och så vidare. Och det var ganska gott om tid. Och plötsligt i någon setpaus, eller om det någon paus i alla fall innan de hade gått, så pratade jag lite med Mr. May, och hon berättade lite om att vi bor i Florida nu och det är liksom, vi ska nog sälja huset. Och det blir att min man, han är baseballspelare, så att det blir väl Kalifornien nu i alla fall. Då. Så det blev någon personlig konversation med en av världens absolut bästa baseballspelare. Och jag hade ju knappt presenterat mig, så jag fick det. By the way, mister, my name is Olle. Nej, det var otroligt opretentiöst och ödmjukt. Det kändes verkligen som man fick privilegiet att rotera sig med världens bästa spelare. Och som sagt, de är ju oslagbara, tror jag, i beachhistorien med tre raka OS-guld. De här amerikanska, fantastiska amerikanska tjejerna. Mm. Ja, det var ju en spännande blandning av olika spelare. Det upplevde jag ju också som tv-reporter. Jag lyckades ju ändå få intervjuer med Juliana. Larissa var ju så här, nej, jag kan inte engelska. Så att hon la ju ner. Hon skickade ju alltid Juliana till alla former av tv-intervjuer. Så att det gick ju bra. Sen var det väl lite så där tvivelaktig engelska kunskap. Jag vet att jag intervjuade något kinesiskt par. Jag tror att det var de som var i final 2007 mot Larissa och Juliana. Och så skulle jag intervjua Shang-Chi och Su Chen heter de. Ja, Shang-Chi och Su Chen. Ja. Jag skulle försöka intervjua dem. Och det gick ju så där, kan man säga. Det var som att försöka
försöka få ur ett barn någonting. De begrep ingenting, de stod bara och fnissade och sa, I don't understand. Så det var ju bara bryta liksom. Det gick inte att använda den intervjuer överhuvudtaget. Men allt man gjorde med dem var ju via deras manager. Och man kunde inte konversera med dem direkt, som du säger, för de hade inte den förmågan helt enkelt. De var där för att spela beachvolleyboll, och därmed var det. Mm. Men det roliga var att de kom ju tillbaka i alla år och vann ju sen 2010-2011. Så de är ju dubbla mästare i Perfopen. Changxi, Suchen. Och det roliga var att inför finalen då så var jag tvungen att gå på toa, och jag går ner i toaletten, det var ju i kongresscentret, fick man gå en trappa ner, och det var en stor offentlig toalett så att säga, med bås och så vidare, och då står deras manager där och jag frågar snabbt, hur uttalar jag nu dina tjejer, och säger, och då säger han och så, och jag försöker härma, och då börjar han bara gapska. Och liksom jag tänkte, ja, jag får väl säga som jag tror att jag kan göra. Så var det Shang-Chi och Su-Chang. Och då vann de ju dubbla. De slog ju, i första finalen så slog de faktiskt Mr. May och Kerry Walsh i den finalen med 2-1. Och de var jätteduktiga, men de kom ju inte hela vägen fram sen till OS, som var så pass viktigt då i Peking 2008. Men de var ju ett absolut världspar, men vann inga stora titlar så att säga. Men 2 gånger per fotboll i alla fall. Och de 2 första åren vann ju Larissa och Juliana då, som också vann VM-guld då. Men föll i OS-finalen mot Mr. May och Kerry Walsh. Så visst hade vi alla världsstjärnorna där på damsidan, men också på herrsidan. Det är lite kuriosa med de här kinesiskarna vi pratade om, Changxi och Suchen. Och det, du har lärt dig att uttala om det här laget i alla fall. Det sista året när vi var i framför hotellet, det var deras första år de vann. Jag kanske är tillbaka i 2010 då, utanför hotellet. Och då stod vi ut med arenan så att säga i markhöjd. Och jag stod ju bakom själva avbytarbänkarna, så jag kunde ju röra mig framförallt till den som var då till höger vid arenan. Och där sitter de. De får de avbytarbänkarna, så jag har dem bara 2 meter framför mig så att säga när presentationen springer upp och springer in. Och nu gjorde jag inga presentationer inifrån banan, utan här stod jag ju på sidan om. Det fanns ju ett FAUB-protokoll så att säga hur det skulle presenteras och så vidare. Så att, och de springer in och till slut så vinner de ju den här matchen och är jättelyckliga naturligtvis. Så i prisutdelningen så får de ju blommor och champagne och alltihopa. Och när de kommer till mig och går emot mig som avslutning ska ta sina grejer och de har vunnit alltihopa, då får jag 2 flaskor champagne för att de får inte dricka champagne. Så de står och bugar till mig liksom och tackar mig, så får jag 2 flaskor champagne som gåva då ungefär. Så att jag kom undan med en riktigt fin belöning den finalen då, från Kina då. Så att det var ingen av deras managers som var på mig och ville ha tillbaka champagne i alla fall. Så att jag åkte därifrån med 2 fina champagneflaskor. Det var inte dumt.